ARDS står för Acute Respiratory Distress Syndrome och som man hör på namnet så är det inte en sjukdom utan ett syndrom, alltså en serie symptom som utgör en specifik klinisk bild. Och just den här kliniska bilden är alldeles särskilt elak med en mortalitet kring 40% trots maximala insatser. Om ni tycker den här röntgenbilden ser ut som ett lungedem så är det för att det är det. ARDS är ett lungedem med vätskeutträde ut i alveolerna på grund av en massiv inflammation. Men till skillnad från vätskan som trycks ut i alveolerna vid till exempel hjärtsvikt, som man kan behandla med diuretika, så är detta en trögflytande vätska, rik på plasmaproteiner, som får lungorna att klibba ihop sig och konsolideras, vilket är väldigt svårbehandlat. Det här är första kriteriet, att det är inflammatoriskt. Det andra kriteriet är att det är ganska snabbt påkommet. Alltså ett akut påkommet tillstånd och då säger man att det ska uppstått på mindre än en vecka där man har bilaterala infiltrat som syns på röntgen eller CT och som inte förklaras till större delen av hjärtsvikt. Och då kan man behöva göra ett hjärteeko för att bekräfta det. Det sker alltså ett vätskeutträde i alveolerna och den här minskningen av luftat parenkym är så allvarligt att det leder till en allvarlig hypoxi, vilket också är ett av diagnoskriterierna. Patofysiologiskt innebär detta så att vi har en ökad vq-mismatch. Vi har alltså shuntning när blod passerar igenom lungor som inte är ordentligt ventilerade och det här kan leda till en väldigt svårbehandlad hypoxi där man trots 100% syrgas får väldigt dålig saturation hos patienten. Inflammationen och vätskeutträdet leder också till en surfaktantdysfunktion och de tunga, blöta lungorna kan ha ordentligt sänkt compliance. Det här är alltså ett restriktivt tillstånd och det blir riktigt tungt att expandera bröstkorgen för att andas. Och till slut orkar inte patienten och vid det laget är det gott och väl tid att intubera och stöta med respirator. De här sjuka lungorna är väldigt benägna att bilda atelektaser, som man ser längst ner på ryggsidan i den här CT-bilden. Och Under det här sjukdomsförloppet, som kan vara dagar och veckor, så konsolideras de här successivt och blir fibrotiska. Och ett av våra mål med behandlingen är att undvika detta så gott det går. Vi gör alltså vårt yttersta för att hålla luftvägarna öppna och syresätta patienten, men samtidigt måste vi vara väldigt försiktiga med våra respiratorinställningar. Och det finns en övre gräns hur högt vi kan gå i våra tryck innan vi börjar orsaka skada på lungorna. Och en del patienter är aktuella att gå till ECMO, som en brygga till att tillståndet läker ut. Det vill säga att man tar ut blod via en slang, syresätter det över membran i en maskin och sen för tillbaks det i blodbanan eftersom lungorna inte räcker till. Det här är på inget sätt en ofarlig behandling och i många fall räcker det inte. Det här är alltså ett mycket dödligt tillstånd. Grundmekanismen till det här tillståndet är alltså en sirs-bild. Systemic Inflammatory Response Syndrome, det vill säga att kroppens inflammationssvar har gått i spinn och skadar nu människan. Den vanligaste genesen till ARDS är sepsis, men man ser det också vid ett flertal inflammatoriska tillstånd, som virusinfektioner, Aspiration av retande ämnen i lungorna men även skador i andra delar av kroppen som stora trauman eller till exempel pankreatit. Sammanfattningsvis är ARDS verkligen en IVA-diagnos och det är ett svårt tillstånd att behandla och trots att vi gör vårt yttersta så är mortaliteten fortfarande väldigt hög.